Tjena innebandy i Sverige. Hörni, jag håller ju på att testa XL's tre nya klubbor i tre dagar i rad här. Jag har skjutit dragskott och jag har skjutit slagskott och jag tycker att än så länge så är den klara segraren P100. Men idag byter vi. Idag ska jag skjuta handledsskott. Vi börjar med vektor, sen kör vi P100 och sen kör vi gravity. Välkommen! Handledarna idag, det blir ifrån 14 steg, helt stillastående och så bara handleden. Ser vi vad som händer. Det vektor gör bra, det är att den är konsekvent tycker jag. Jag tycker över tre dagar nu då så har mer eller mindre alla, liksom, den har hållit en hög nivå hela tiden. Och det har säkert någonting med det här kurvade i det raka skaftet att göra. Dock är den lite tung för mig faktiskt. Jag känner att när jag ska dra iväg de här handledarna, det är jobbigt faktiskt. Jag känner mig inte så snabb. Men det kan vara så att jag inte kan slå de här hastigheterna som jag hade med den här klubban med de andra XL-klubborna. Och det är jag ganska nyfiken på att få se, så att nu kör vi. Varför jag vill spara gravityn till sist är för att den är så himla lätt. Så det känns som att det borde bli succé att skjuta handledsskott. Jag har ju dock haft fel förr. Så att det är inte alls säkert att det blir så. Vi får se. P100 hur som helst nu då. Hårdare än med vektor, kanske lite större spridning i hastigheten, men betydligt enklare. Det är liksom inte riktigt lika stor kraftansamling för mig att skjuta i 130-132 med den här klubban om man jämför med vektor faktiskt. Klar ledare än så länge. Det är verkligen helt otroligt när man tar gravityn efter att ha hållit de andra två klubborna, så känner man hur extremt lätt den här klubban är. 199 gram i 101 cm är ju inte liksom lättast på marknaden, men det måste vara någonting med balansen här också som gör att den upplevs så jättelätt. Okej! Hårdast, och jag tror att det var högst medelhastighet också om man skulle orka räkna ut det. Men framförallt det man känner, det är ju jättestor skillnad. Den är ju så lätt så att jag behöver liksom inte ta i så mycket för att få upp bollen i den hastigheten. Vilket gör att mina skott kommer bli snabbare. Jag får iväg dem snabbare. Så är du en handledsskottspelare, forward till exempel. Någon som är nära mål ganska mycket. Då vet jag tusan om man inte ska ha den här klubban faktiskt. Men annars, backar, kör den svarta och ja, nästan alla andra. Ni skulle kunna köra den grå, tycker jag. P100, jag hade satt P100. Älskar att skjuta dragskott, älskar att skjuta slagskott med den. Och den är faktiskt ganska bra att skjuta handledsskott också. Ja, hur som helst, jag hoppas ni gillar såna här filmer. Tumma upp klippet om ni vill ha mer. Eller så skiter ni i det, ni kommer ändå få mer. Ha det bra, hej då!